Ja, hallå, hallå. Jag hade tänkt att jag skulle börja göra några videos i sommar. Angående frågor som jag börjar trilla in som handlar om skolan. Som det verkar som att det finns ett visst intresse för det här. I synnerhet när det handlar om Reepaluutredningen, fria skolvalet och grejer kopplat till det där. Och jag har fått sex frågor har jag lyckats lista ut ur debatten i alla fall. Som känns som att man behöver kunna förklara lite närmare. Och de är som följer. Det första, det är om skolvalet i sig bidrar till segregation och om det stämmer. Den andra, det handlar om att, jag tror hon heter Mikaela Valtersson, hon var tidigare ordförande för Friskolornas riksförbund och under John Bauer konkursen så var hon intervjuad i Studio 1 om jag minns rätt. Då sa hon så här att som argument för att det här var en bra grej så sa hon att ja, men det handlar om att dåliga skolor de ska gå i konkurs. Det är ett exempel på att marknadsmekanismerna i systemet fungerar. Det tycker jag man kan prata lite grann om. Den tredje frågan är den där, det som har att göra med pengar. Hur fördelas pengar till friskolor och fördelas de jämlikt mellan friskolor och kommunala skolor? Den fjärde frågan är då om, och det är ju förstås någonting som har varit väldigt diskuterat angående vinst som incitament för utbildning. Och det kan man absolut prata om. Det finns också andra incitament som jag skulle vilja att vi diskuterar. Det finns skillnader i det här, menar jag, mellan friskolor och kommunala skolor. Och jag skulle vilja prata lite grann om det där, så ni förstår skillnaden. Den femte frågan, det är ett påstående som borgarna brukar komma med i samband med friskoleväsendet och i samband med vinstdebatten och sådana saker. Och det de brukar säga då, det handlar om att kan vi inte bara öka regleringen, kan vi inte bara öka kontrollen, skärpa kvalitetskraven och så den där typen av saker som de säger. Kan vi inte göra det istället för att begränsa vinsterna? För det är ju uppenbarligen så att vinst är väldigt heligt för borgare, speciellt i offentlig sektor vad det verkar. Så de försöker undvika det på olika sätt och då använder man det här som argument och frågan är det ett bra argument eller inte? Och det är det jag tänkte få göra en video om. Och den sjätte frågan är om en friskola krisar. Vi har ett läge i Umeå där det finns åtminstone tendenser till en kris på en friskola. Påverkar det kommunen på något sätt och på vilket, ja. Folk har ställt den frågan till mig många gånger och jag tänker att jag kan försöka klargöra det en gång för alla hur det här fungerar. I händelse av kris på en friskola, vad händer då för kommunen? Så de här sex frågorna tänkte jag göra en video om när jag får tid i sommar. Och är det någon som tittar på det här så skriv i något kommentarsfält någonstans eller hör av er på något sätt. Om det är så att ni har ytterligare frågor angående hur en nämndsordförande ser på skolpolitik och om det är några andra frågor som ni vill att jag ska försöka besvara på så pedagogiskt jag kan.